Nästa startande är program nummer 4, Mikaela Sindvall och litograf tävlar för Roslagens rid- och körklubb. Program nummer 5, Signe Åberg håller sig beredd. Varsågod och rid. Det här är en vallakfödd 03 efter Landor S och ägare är Your Horse Sweden AB. Fyra fel i första fasen, tid 56.94. Vi får in program nummer 5, Signe Åberg och Coolmore, tävlar för Östersörmlands lantliga ryttare. Program nummer 6, Ulrika.